God morgon på er och välkomna tillbaka till en ny vlogg. Idag är det tisdag och jag sitter bredvid min mycket obäddade säng. Klockan är 9:53. En tisdag, 4 juli. Idag så ska jag äntligen, alltså verkligen äntligen, träffa Linn. Vi har inte försökt få ihop det i flera månader. Alltså det... Känns det som, jag vet inte. Men vi har typ sagt under en ganska lång tid att vi så här ska ses. Men det har alltid liksom blivit förhinder. Och jag är jättetaggad, det ska bli jätteroligt. Vi ska ses vid ungefär 1:30, 22:00 inne i stan. Då är hon vid Stockholm central, så då ska jag förmodligen möta henne där. Och så ska vi nog äta lunch ganska direkt på Vaudeville. Och sen så tror jag att vi ska shoppa lite. Så jag är superladdad inför den här dagen. Gud vad min mage kurrar, jag inte äter någon frukost. Jag kan visa vad jag har på mig idag. Alltså jag tror inte jag kommer köra på någon jacka, för att jag tror att det ändå ska vara ganska varmt men ändå ganska mulet. Och sen så har jag ingen jacka som går till den här tröjan. Jag har på mig en rosa stickad tröja från Zara. Jag köpte den här igår och den är jättemysig. Jag är supernöjd med den. Jag prövade den inte ens i butiken utan jag bara... Jag tar den här för att den ser jättemysig ut. Ärmarna är hur stora som helst. Jag älskar det. Alltså det ser jättehärligt ut. Sen har jag ett par byxor från Made in Heaven. Mörkblå bara. Det är väl typ det. Jag har lite armband på mig. Jag har på mig två tofsar från Tanlunds. Som jag köpte igår. En med en humla och ett hjärta på. Och sen ett armband från Lily & Rose. Märks att jag gillar rosa. Jag tror det. Nu så ska jag äta någon frukost. Sen så ska jag väl sminka mig lite. I morse så har jag typ duschat. Klätt på mig. Jag har tagit lite brun utan sol. För jag var jätteblek alltså på kroppen. Frukosten består av lite levinbröd. Med mozzarella. Och nu har jag haft på lite olivolja. För att jag vill inte ha smör på. Så nu lägger jag på sig stora skivor mozzarella. Och sen så tänkte jag bara hälla på lite tomater. Och jag älskar balsamico så ifall inte mycket så är det därför. Här har vi i alla fall min frukost. En mozzarella tomatmacka med lite apelsinjuice. Så, jag har ätit lite frukost. Och jag har lagt på min bas. Allt jag behöver göra nu är att typ borsta till mina fransar. Sen måla dit några ögonbryn. Sen är väl sminket klart. Jag har lite ångest över mitt hår, för jag tycker inte alls att det är så fint idag. Så allt jag ville typ bara sätta i mitt lösår, men jag kommer inte orka det. Och just det, har ni sett att jag har färgat håret? Ni kanske har sett det på sociala medier, typ så här Instagram och Snapchat. Men jag har färgat mitt hår, så jag är extremt blond just nu. Och jag är supernöjd, så just nu... kommer jag att vilja hålla det så här. Igår så var jag på en biopremiär. Gud, jag lät bitchig. Igår var jag på en biopremiär och såg Spider-Man Homecoming. Den var jättebra. Alltså jag har alltid, alltså genom alla år, alltid älskat Spider-Man, för jag har alltid tyckt att han var så himla skön. Alltså så här rolig och underhållande. Jag vet inte, jag bara älskar Spider-Man. Och nu så var han typ så här liten. Han var typ en 15-åring. Och han var så himla söt. Och han var bara, alltså jag bara älskar allt med honom. Det fanns inget att inte gilla. Och filmen var så bra. Och han liksom skulle bli en av The Avengers. Alltså ni måste se den när den kommer ut. Jag tror att den kommer ut den 5. Så jag fick se någon så här förpremiär eller vad man säger. Så det var så här sponsrat av Nocco, M&M och Bear Bells och sådär. Så det var asnice. Och sen så var det även ett frieri innan bion började. Så man satt där inne och så i alltså biosalongen och sen så bara, men hoppas ni njuter av filmen typ. Och sen så bara, så tror man att reklam ska komma på så här innan bion. Men då är det först en liten så här filmsnutt som är så här hemmagjord. Av någon, jag vet faktiskt inte vem det var. Ja, förlåt, men det var en jättelarvig film som de spelade upp. Så jag bara, okej, det var så här på engelska. Bara, det var en kille som vaknade upp så här mitt ute i ingenstans. Och så fick han ett sms och bara, you have 15 minutes, you know what to do. Och så är han svensk liksom. Alltså det var bara så här, bara, det var så jävla oklart.
Och sen så typ så här, såg man hur han sprang in till Mall of Scandinavia, upp till biosalongen och stod utanför med så här, en liten ask typ. Och så öppnade han den och så ser man ringen och sen så åker kameran upp och så ser man hans ansikte, vem det var. Och så kommer han in och så håller han typ ett litet tal. Eller han bara, jag är så jävla dålig på att hålla tal. Han var ju inte världens bästa på tal. Det var underhållande. Men... ja, jag vet inte om det var så. Jag vet inte, jag tyckte det var lite udda. Men det var gulligt. Men filmen var skitbra i alla fall. Jag rekommenderar den så mycket. Och jag och Frida, ni kanske har sett hennes vlogg. Men jag och Frida, vi var på... Spalt häromdagen och typ ville bara dit och så här tacka för sommargåvan som vi fick. Eller jag vet inte om Frida har visat upp den, men jag vet att jag visade upp den i min förra video, den här lilla korgen med produkter. Så hon fick också en och då åkte vi dit och typ tackade och så fick vi typ ännu mer saker. Så tack för det, Spalt, det var verkligen jättegulligt. Alltså deras kontor är ju jättedrömmigt. Det är bara massa produkter där inne, massa kläder från alla olika märken och man vill bara leva där. Alltså det är jättemuligt idag. Muligt. Fan. Det är jättemuligt. Vad säger man? Mulet. Det är jättemulet. Jag satt i mitt löshår ändå för att mitt hår ville verkligen inte samarbeta med mig. Så jag satt upp det i en halvtofs och så. Så nu tänkte jag att jag sätter mig och redigerar början av den här videon. För klockan är bara 11. 11.07. Och jag ska åka härifrån vid ungefär 1. Som typ 2 timmar. Så det är asbra. Men jag vaknade ganska tidigt idag. För att Fredrik drog till jobbet jättetidigt. Så då vaknade jag också. För jag har jättesvårt att somna om. När jag vaknar. Men ja, nu ska jag sätta mig och redigera. Så vi ses om 2 timmar. Så, nu är det dags att bege sig till stan. Så jag ska ta bilen nu till Danderyds sjukhus. Och så ska jag ta tunnelbanan därifrån. Men la jag ifrån med nycklarna nu. Let's go! Alltså, jag ska ju parkera min bil här vid Danderyds sjukhus. Alltså det är en jättestor parkering här. Men alltså, det var inte... en enda plats ledig på hela den här parkeringsplatsen. Alltså jag har letat på varenda rad och jag har känt mig så stressad för mitt tåg går om 10 minuter, så jag måste in och gå dit nu. Nu står jag på moppe, alltså på mopedparkering. Det var en väldigt liten ruta, så den var ju gjord för mopeder, men min är ju en mopedbil. Nu har jag i alla fall en parkering. Jag tror inte jag får stå där. Och dessutom så står jag liksom längst fram vid vägen. Som det är en polisbil som åker förbi där. Fast det är de som sätter böter. Nu i alla fall snart vid tåget. Och ska möta upp Linn. Så jag har äntligen hittat Linn. Vi är på väg till, nu är vi utanför Åhléns City, så vi ska till Vaudeville nu, som jag sa lite tidigare. Så nu ska vi bara gå igenom typ halva stan för att komma dit. Ja! Vi ska beställa in deras köttbullar, som ni vet så älskar dem. Och nu ska Linn få smaka dem för första gången. Are you excited? Ja! Ja! Vi har fått in vår mat. Titta vad gott, hörni! Lite potatismos, lingon, gurka. Och nu har vi ätit upp fräsch tallrik. Hur var det? Det var jättegott! Ja! Så himla gott! Recommend! Vi väntar för att få betala. Jag tror det är ingen som fattar att vi är klara liksom. Vad gör du? Ja, jag orkar inte köa till provrummet. Vi sitter på TGIF och har beställt 2 efterrätter som vi typ ska dela på. Och sen något att dricka för att jag är jättetörstig.
Linn har shoppat. Jag har inte shoppat alls, för jag har inte hittat någonting som jag vill ha. Linn har shoppat på. Nej, jag har inte köpt mycket. Jag har köpt 2-3. Perfekt i sommar. Ja, eller hur? Nu har vi fått in lite efterrätt här. Och Linn tog 2 små oreokakor. Jag visste inte att de var små. Jag visste inte att de var så stora. Och sen en strawberry lemon fizz lemonade. Jag vet inte. Och jag har bubbelvatten. Ja, bubbelvatten. Att jag är så törstig på vatten. Och jag tog någon så här brownie kaka med lite glass och kolasås och chokladsås och nötter och allting ni kan tänka er. Så nu ska vi sitta och äta det här och dela det här och mysa. Nu är jag och Linn på väg av från tåget. Vi är i Danderyds sjukhus nu och ska åka hem till mig för att äta middag. Vi äter bara. Yeah. Det är ju det enda vi har gjort idag. Nu ska vi gå mot min bil och jag hoppas att jag inte fått böter som jag sa tidigare. Jag skulle suga. Titta, men jag fick ingen böter. Okej, okay. Jag visste den. Okej, okay, let's go. Nu är vi hemma hos mig och vi stannade förbi Max och tog varsitt halloumimål som vi nu ska äta framför er. Linn fick en bearnaisesås istället för green garlic. Så hon är inte på bästa humör just nu. Nej. Bättre jävla. Okej, nu så ska vi spela lite kubb med Fredrik och Hugo. Ja, ja. Men jag säger vi. Åh, ja. Oh, gud vad fina de är. Ja. Det är typ svamp på dem. Under den där jävla trappen. Oh, men vad så ja. Hej! Löste det på riktigt! Jobbigt hörni! Vi har försökt få igång YouTube på min TV men det har inte riktigt funkat. Så vi har tittat på YouTube på mobilerna. Klockan är 22:30. Och vi har spelat kubb. Vi vann, såklart. Nu ljuger hon. Okej, Hugo och Fredrik vann. Det är inte lika roligt att berätta. Jag är jättedålig. Jag glömde att... Jag kunde inte avsluta vloggen igår för att... Det vart... Jag gick hem till Fredrik vid kanske 11-12. Då såg Linn en Uber hemifrån mig. Och så gick jag till Fredrik. Så, och då låg Fredrik och sov, så då... kände jag att det inte är dags att ta upp kameran liksom och avsluta vloggen. Så jag gör det nu istället. Och nu är det dagen efter och klockan är 10:30 på morgonen. Fredrik är på jobbet och jag ligger kvar här för att jag är så jäkla lat. Jag tänkte avsluta vloggen nu hur som helst. Jag hoppas att ni tyckte om den. Jag hade skitroligt i den här vloggen. Det var verkligen en rolig dag. Och Linn är världens underbaraste tjej. Så jag hoppas att vi ses i Marbella. För att hon ska åka ner dit nu i veckan tror jag. Och jag åker ner den 18:e. Så vi håller väl på att lösa... Vi håller väl på att lösa att träffas där nere. Vilket skulle vara nice. Men hur som helst, jag hoppas att ni tyckte om den här vloggen. Så ses vi i nästa. Puss och kram.